Hej och välkomna till en helt ny video med mig Felix på min kanal. Yeah. Okej, vi ska köra lite. Vi ska köra lite Clicker Heroes. Kan du sluta borra utanför oss? Förlåt om ni hörde. Det var en tom idiot när jag ska borra. Don't eat. Felt the list of wonders. This tack. Pengarna alla som tittar. Jag skickar till den när jag bara fast. Jag har inte köpt några kristaller. Men då går spelet ut på döda. Det är som en kuggrinkare. Ja, så att ja. Det här spelet ska ingen hoppas jag laddar ner. Ja, men det här ska vara ett kuggrinkare av snitt. Kuggrinkare. Det här är snitt. Vi klicka, köpa bilder. Klicka lite ibland. Vi klickar lite, när jag tror att jag ska lite så. Men vi köper mormor.
Alltså så började han borra igen. Efter typ en minut. När jag hade så här jättetrevligt med YouTube så bara började han borra. Och med de här kakorna hade jag också jättetrevligt. Och 100 kostar mig alla. Så vart fanns mina syns? Då ska jag bli bonde, vet du. Jag ska ju bli... Uff, det är som att hålla på mig utanför och sporrar, alltså min helvete. Jag ska ju börja jobba som att bli. Förra var det ganska bra. Ja... Jag kan sätta på lite bakgrundsmusik, för det här kan bli lite tråkigt. Ja, det här kommer faktiskt bli lite kul. Vi kör som ett avsnitt. Så jag kommer komma ut en vlogg. Yay! Ja, så att jag kommer fortsätta köra här jättemycket. Jag märkte hur kul det här börjar bli. Nej! Fan! Nej, det är i alla fall. Det är nerd out, jag älskar han. Och det här är... Åh, så kul. Då fick jag ju en jätteallergisk. Jag älskar den här låten också. Det är från Ork som är en rant song. Nerd Out. Han har gjort den. Så det är bara söka på Nerd Out och prenumerera kanal för Nerd Out. Också, kan jag.
Ja, men antagligen så är denna video slutsatt. Hej då, syns i nästa video.